Tjena allihopa och välkomna till Gamergrannar igen. Och vi har ju Ingmar med oss igen. Hej på er! Härligt! Tack så jättemycket vill jag börja med att säga. Den förra videon vi gjorde med Nintendo Berg-serien blev ju jätteuppskattad. Många gillade Ingmar och hans kunskap, för Ingmar var ju med och producerade Nintendo Berg-serien. Och i den här videon då ska vi prata om Nintendo 64-kiosken eller demotornet. Jag vet inte vad man egentligen säger, men demotornet säger vi. Som där som fanns i butikerna där man kunde testa och spela Nintendo 64. Ja, är vi redo Emelie eller? Yes, vi kör igång. Då kör vi igång. Och med Ingmar, då ska vi se. Ni gjorde ju Nintendo Berg-serien för Nintendo 8-bitan. Och sen så kommer jag också visa en framtida video här. Så gjorde ni ju även lite om Super Nintendo-tornet, som man säger. Det här röda och svarta. Och när ni hade gjort dem, då var det ju dags. Då började det närma sig Nintendo 64-lansering. Sommar 96 började de prata om det från Japan och från Kungsbacka. Att det kommer ett ställe, det kommer en ny spelenhet som de inte ens hade döpt. Nej. Men jag fick ju låna en från Japan. Alltså är det själva en maskin? Ja, en maskin. Oj! Namnlös. Ja. Och sen började vi skissa på ett ställ. Vi var över på E3. Och Jarre var med. Och där hade amerikanerna gjort ett ställ. Så där jag gjorde det ganska likt det. Ja, men vi kan kika på det lite här. Ställ det här på sidan. Det var lite för krångligt. Jag hittade ju någon bild här, Nintendo Power. Och då var ju någon bild här. Men någonting. För man ser att det här är väldigt likt det här tornet som vi känner till. De hade lagt in högtalare där. Mera plåt. Mycket tyngre och mycket högre också. Ja, för den känns nästan lite så här hopsmalad. Är det samma vi ser här också då, va? Ja, det är det. Ser ut som det. Ja, det är det. Också från E3-mässar du var på. När kan det här varit då? 96? Maj 96 va? Ja. Eller om det var på juni. Men då fick du se bilder då? Eller liksom det här... Nej, det var det enda vi såg. Det var ju de som stod på mässan. Ja. Men hade ni några önskemål från dem att då skrev något liknande då? Eller Nej. Ni fick egna... Vi fick göra vad vi ville. Nej, och det visade sig att det där var väl kanske ganska bra i USA. Men 110 volt vägde mycket och väldigt dyrt. Ja. Väldigt dyrt. Och sen får du lägga på en frakt då från USA. Ja, just det. Containervis med sådana till Europa. Så att det blev inga europeiska leveranser. Nej, och då är det billigare och enklare för er då att få tillverka egna. Så då började vi skissa på ett liknande. Men vad kan man säga, Bergsala ville att ni skulle ta fram ett sånt här Ja, de hade en till som ritade på något som jag aldrig såg. Som bodde någonstans. För jag antar väl att det är väl en, vad ska man säga, det är väl ett måste för att få konsumenterna att, i butiken måste få prova liksom. Ja. Men kommer du ihåg de här, Emily? Att du kanske var så liten när 64 kom? Nej, det här minns jag inte så väl. Vi hade inga direkta spelbutiker. Ja, förlåt Ingvar, vad sa du? Då meckade vi ihop ett i alla fall, en mock-up. Det här är första då? Ja, det är första. Packade vi i bussen och åkte ner till Kungsbacka och visade grabbarna. Men då har ni liksom bara gått på lite känsla helt enkelt och designat... Och det som inte är med, det är ju skylten. Ja, just det. Däremot så... Det sitter ett 64-spel i den. Ja. Men den här maskinen... Som inte har kommit än ens. För det ser man ju ändå då att det är Ultra 64-loggan liksom. Precis. Men vad skulle jag säga... Den här maskinen, den är inte kvar eller? Nej, den lånar jag bara av Örjan. Okay. För hade den varit kvar hade det nog kunnat varit någon sån här tidiga prototyper. Det är alltid något som är åtråvärt. För man ser lite ut, det här var ju första då bilderna som du sa ni visade. Så har vi mer bilder här då. Där man också ser Ultra. Från verkstaden, ja. Den är ju våran. För där hade man ju inte namndöpt ännu till Nintendo 64. Så arbetsnamnet var ju Ultra. Ja, jag tyckte det var ett väldigt coolt namn. Ja, det var det. Jag tycker inte lite varför de bytte det. Nej, det finns väl någon officiell historia säkert. Ja, de där är lika säger jag. För det ser man att den har en Super Nintendo i också, att Super Mario World i... Ja, där är jag. Men det kan grabben Daniel ha klippt in. Men vad sa Bergsala då när ni kom och visade det här då? De tyckte om det, de ville se en färdig skylt. Ja. Så det var bara några timmar att visa, sen plockade ihop det och åkte. Sen åkte vi ner till färjan, Göteborgsfärjan, och åkte över till England. Och åkte till The Games. Träffade Rob Borland och visade. Och efter det så åkte vi svevan över till Dover, Kalevan. Och så visade vi för
Belgien och sen åkte vi hem. Okay. Och sen börja tillverka då helt enkelt? Ja, under den resan då hade jag 2 mobiltelefoner i Pontiac. Då ringde Daniel Boldrini från GIG i Italien och hade hört talas om det här och beställde ställ av mig utan att ens ha sett det. Det var bra. Ja. Men visste ni redan då att ni skulle få tillverka och skicka de här till hela Europa eller var det främst Sverige? Ett land i taget. Ja. Så på vägen hem ringde jag till Norge och sa att vi har fått en order från Italien och jag visade till England. Så då beställde Norge också. Så Bergsala var inte först att beställa. Okay. Så sen började vi producera fram till jul. Så någon gång... Men då måste ni veta att det inte var tusentals? Vi hade ingen aning om det var slutet av 300 eller 3000. Nej. Det gick inte att bedöma då. Så vi plockade in ett land i taget. Men när ni väl hade designaren, då har ni kanske redan underleverantörer som ni beställer plast och metall och allting? Man har bestämt allting med men man har inte beställt något av dem. Nej. Sen byggde ni ihop dem då här i Örebro? Eller? Halvbyggda. Halvbyggda? Ja, annars gick det inte att transportera. Nej, precis. De är ju nästan högre än mig tänkte jag. De stod ju upp så, men det var ju många delar som fattades som var i lådor under. Man hängde på sen. Men vet du så här idag hur många ni tillverkar och skickar? 2850. Okej. Det var ganska exakt. Ungefär sådär. Jag har det i cellpärmen. Ja, för det hade man lite pärmar. Vad spännande. Då kan man ändå veta, det är ganska coolt, då vet vi det. Runt 2850 stycken. Och visst hade du lite prislistor? Ja, för vi hade ju, den här, va? för det här hade du som ditt egna reklammaterial här då, eller? Ja, visst. Där hade vi någon pris, det var väl någon leverantörssedlar du hade där också, ja. Där har vi också. För där ser man dem där, 3D light sign with 8 color print. Shelf for TV. Dum fråga var när man köpte det, då köpte man hela kittet liksom. Med TV och konsol och allting. Nej, inte TVn och spelet för mig. TVn hade jag kontakt med Philips som jag jobbat med 10 år till innan. Så varje Philips återleverantör i varje land i Europa skickade sådana TV-apparater till varje land. Och konsolerna kanske man fick ordna av Bergsala då? Nej, varje land ordnade det själva. De köpte in och sålde till till ställen. Men gick det smärtfritt när ni gjorde det här? Eller var det ingen reklamation har vi haft på något ställe att det ramlade ihop. De var stabila. För det här har jag ju sett någon gång att folk har just bara den här topp. För det här är ju en skylt om du filmar lite med. Kolla toppdel, den har vi faktiskt här. Nu ska vi se här. Här har vi. Det här var väl det första exemplaret dessutom, har jag för mig att ha sagt. Med gul färg då? Som vart med gult, ja. Detta exemplar är det enda som blev tryckt med gul Nintendo-logga av misstag. Örebro Expo i januari 97. Ja, för nu ska vi se, för 64 i Sverige kom väl var det mars 97? De ville ha ut den till julen 96. Ja, så var det. Men det gick inte riktigt. Men vi fick ut ställ innan jul 96. Om de fick i apparaterna, det vet jag inte. Det hänger nog på Japan, hur fort de fick fram dem. Men då satt den här Bardump högst upp i stället. Och det var även bakgrundsljus. Och tog ni fram den här i samma veva då? Eller är det bara, då kom ni på, men vi kan göra den för Gameboy också. Den satte vi då på väggsystemet. Hängde uppe. Just det. Och tog Gameboy-ställen under. För då har vi, det ser vi hur den kan låta. Så man kan göra, den här är ju samma mått så man hade ju kunnat. Du skulle kunna byta där. Så jag ser nästan lite känsla på det. Den ska passa. Ja, det är lite fint. Den var snygg. Med tanke på att jag har Gameboy där och även här så kanske det... Det kanske ska bli. Där är ju Henriks hörna. Faktiskt. Och så Gamecuben där också. Det blir faktiskt bättre. Du behöver göra ett litet. Jag har ju alltid sagt att jag tycker den här är lite ful. Men jag tycker faktiskt nu har de blivit snyggare. Fast jag måste säga att med gult är den, jag gillar det. Den är snygg. Men är det ni som också har designat det här också? Designat. Och där kan man ju säga att det vart till slut 22 länder som köpte dem. Och jag var nere i Paris och visade för franska Nintendo-försäljaren. Och det var det enda landet, Frankrike av 22, som inte gillade den här färgen. Så då sa jag till fransmannen på dålig engelska, franska kan inte alls, att den görs bara i den här färgen. Men jag vill ha en annan färg, det går inte. Så det var nej, så de köpte inga. Så det var hårt. Det går inte att hålla på så. Men kommer du ihåg vem av er som designade? Var det Masken eller var det någon annan? Nej, Daniel var inblandad. Och sen någon reprofirma. Det är inte bara att designa, för att
eftersom den är svängd, det är en helt annan struktur. Precis. Man trycker ju på en plan yta, sen vakuumformar man den. Ja. Så Och att då den väl blir ju inte de raka. Ja, just det. Nej, Den De får är ju, böjda från början så blir de raka när de formar. de får inte vara för avancerad heller, men den känns clean och enkel liksom. Ja, den höll på ett bra tag. För vi har ju här lite modes, eller vad kallar vi det? Mock-up. Mock-up den ni gjorde innan här Vi liksom. provar lite olika färger, olika plaster. Det är kul ändå att du har sparat det här då liksom. Ja, Det är min favorit här, orange. den är fin också. Mm. Ja, det här går ju att göra en rolig grej av i Så tar man lite framtiden. målarfärger, det är bara att sitta och måla sin egna. Ja, Och så är det blått och orange där också. Men fransmannen får sin Ja. egna färg. Faktiskt. Ja, vad coolt. Jo, men jag skulle lätt kunna göra, men ska vi ha alltså ur produktion helt plötsligt plocka ur en serie som ska till Frankrike? Det måste Nej, andra nej. skicka. Nej. Men glöm, det går inte. Nej. Det funkar inte med tv. Eller jag vill ha en gul Nej. tv. Nej. De är svarta. Men det var det. Sen var det den här delen fick vi med också som är, Just ska man det. säga, ja, här under har man ju konsolen då helt enkelt. Ostkupan. Ostkupan som vi kan kalla den. Det är anekdot om det. Plasten här. Vi hade alltså vansinnigt mycket Nintendo-bergsinredning kvar. Så tog vi stora 40-fots-container på gården. Proppfulla. Så då tog jag dit plastfirman som hämtade allt det och malde dem. Jaha. Och så göt vi dem. Nej. Så det här är Så det är plastbergen, bergserien? ja. Wow. Andra gången. Vad Man coolt. maler ner så bakar man nya kakor och så gjuter Ja, man just dem. det. Så gravstenarna som blev bergserien levde vidare och blev Ja. intressant. Ja, Ja, men det är väl också bra att inte Ja, återanvinna liksom. Ja, vad lustigt. Jag var till och med ute på Atle och lyssnade. Jaha. Nej, vill du inte ha det? Ja, men det är ju skräp. Nej, Åh jäklar, vad kul. så där Ja, var det så. roligt. Sen såg vi, hade ju de här också. Jag har för mig att berätta. Ska vi se, jag kan stå där. Ja, receptknappen. Receptknappen Lite fick vi med intressant. här. Jag tittar om de syns. Jo, de syns här om vi filmar lite där. Det ser en liten grön prick där. Och det var ju som en ström, som man ska säga, den bröt ju strömmen till konsolen. Diskussionen var ju Kungsbacka, Jarre, Ove och Örjan och några. Ove var inte inblandad i teknik. Vi måste ju kunna stänga av spelen. De står ju och går bara i butiken. Va? Och då liksom, ska vi ha någon som drar ur sladden och någon som Ja, just det. Det går ju att göra så också. Ja. Men det är inte så kul. Men då kom jag på en receptknapp. Den bröt strömmen. Alltså. Enkelt. Det kan ju också vara att när folk såg länge så kanske man till och med klara spelen. Ja, och man då, ville börja om. och då hängde sig, det tyckte jag var jättecoolt att göra när jag var liten. Att om jag varvar ett spel i butiken så blir det så här, du vet. Då kan ingen spela. Jag tyckte det var kul att börja, då kände jag sig duktig liksom. Men då kan man ju enkelt bara komma som butiksägare och trycka recept där. Anekdoter då om i Sverige, de ställen vi levererade, fick vi ju listor från Kungsbacka, vart de skulle gå. Och då skötte min hustru Gittan om det och skickade ut dem överallt. Det funkar jättebra. Ja. Men 2 ställen hände något jättemärkligt. Aha. Ett ställe, då ringer de, var är stället? Ringer till mig. Nej, inte vet jag, vi har skickat och tittat på fraxien. Och så gick det någon dag så ringde du, det står en älg inne i frysrummet. Oj, va? Okej, så jag. Är du säker på att det inte är ett ställ till leksaksavdelningen? Ja. Och någon stor liten eller någon butik i södra Sverige. Och det var det. Det var ingen älg. Det var ingen älg. Ja. Och en annan också jätteroligt om du filmar. Den var nästan det roligaste. Du filmar den. Du kan ju vända upp och ner på den. Då lyser ju skylten upp på taket. Där ringde de från en leksaksavdelning. Nej, jag sätter den fel. Gud, det här funkar ju inte. Det lyser ju upp i taket. Ja. Ja, du kanske har satt den upp och ner. Lite Men- fadäser. Jag kommer från de här igen, Emily. Jag har för mig du sa också att är det typ samma formgjutning, vad ska man säga, för om man säger plattan och den är Det är typ, samma skiva, ja. Det är samma skiva, ja. det är Det är samma jättesmart skiva. för då Ja. behövde ni bara tillverka en Ja, så fick man variant. fräsa upp ett hål för att Ja. få i ljuslådan. Nej, vi försöker göra det så enkelt som möjligt. Ja. Det är väl konstruerat för att man har lite hål, alltså också för kanske spara vikt och grejer Ja, också. Tänkte jag säga. design Och design också. också såklart. Men vad var det ett sånt ställe låg på till butik? Ja, vi hade när ni, jag får att vi hade något. Det var ju alltså... Här har vi mer sånt där också. Jag tror- Där har vi en ännu finare bild mot vad vi hade alldeles nyss. Va? Ja, just det. Framifrån sådär. Det är snygg ju. Där har vi någonting. Ska vi se, där har vi där har vi Ja, precis. ja. Eller var det här när ni började? För nu är det 0-0. Nu får vi titta på ja, datorn. precis. Ja, just det. Priset har alltså sjunkit på stället på Just 3 det. år. Mm. Och det är efterfrågan minskar. Ja, så det var Vi lite gör- dyrare från Vi gör början. kortare Då. serier Mm. och sen sjunker priset.
Så 5500 det är ändå. Och då är det bara för stället, ja. Sen när man ska ha tv och sånt får man ju tänka det också. Tv och spel sen. Där har vi också en till där. Det var just det var då man kunde beställa. Med en annan färg på. Beställ 5 torn så får du en annan färg där. Precis, det ser man där. Det var väl millenniumskiftet. Just det, 2000. Den är ju läcker. Vi ska se om vi hade något. Det kanske var det vi såg. Som det där ska vi göra en egen film om. Ja, men den får vi faktiskt göra om den. Den är väldigt cool. Vi ska se, jag bläddrar. Det var den som Jarre inte ville ha först. Vi ska se, där har vi lite sånt. Där har vi den igen också, ja. Tillsammans med lite annat då. Vad snyggt att någon... Är det ni som har ritat den? Vet du det? Eller är det någon annan? Det är nog Daniel som har ritat den. Den är snygg faktiskt. Ja, den är bra. Här har vi också lite. Men det ska jag säga, det kanske är... Det är äldre. Det är äldre, ja precis. Super Nintendo Game Boy på där. Där har vi ljuslåda, ja, precis, men också lite 64. Ja. Och där är hyllorna, ja. Där kommer den där igen. Där hade vi den nämligen som vi letade efter. Ja, det är Japan i Borås. Det är den, precis. Den här foldern blandar man ju lätt ihop. Med den här. Ja, det är inte så. Foldern. Det är ju verkligen inte samma scen när man ser dem bredvid varandra. Men att den med förhyrinredningen. För det är hyrfodral där. Den där är ju då Pena, så gjorde vi ett väggsystem till den samtidigt. Ja, just det. Där hade vi en till. Där ser man hur man ska koppla sladdarna här också då, för att få... Ja, det är ganska lätt koppling då ser man ju. Bara man vet lite vad man håller på med. Ja, det där förstår man nog. De där fanns ju också. Nu är det ju en svår bild här, men det är som metallgrej som låser fast kontrollen liksom. Som man inte kan ta. Ja, men där ser du den faktiskt nämligen på bilden här. Ja, just det. Man ser den 64-loggan. För vi fick ju tag på Mike som vi pratade om i förra videon. Som nu hade kommit och hämtat allt som fanns på ert lager. Sa inte han att han hade hur många sådana där som helst nämligen? Jag tyckte han sa. Det är säkert fick han en pall med sådana. Jag tyckte han sa att han hade så många. Han hade det som krabbvikt eller något. Krabbfiskevikt eller något. Jag hade så många som vi inte skulle göra med dem. Det var lite kul faktiskt. Men här ska vi se. Vi hade ju över här bilderna lite charmiga. Vi ska se här vilken bild det var. Här ska vi se om vi bara gör så här. Det finns en originalbild, den står ute på gården. Det är ju första. Ja, men den har vi faktiskt här. Och här hittar vi också en annan bild, va, Emelie, när vi såg. Nu har ställt någonting på. Jag ska visa det Ingmar också. Här. Det är Daniel som fotar. Där var det här lite mer till. Men vi ska se, det ska finnas. Är det de här bilderna tror jag? Jo, här. Nu ska vi se. Här är ju. Nu är det en spegelvänd och vi gör så här. Eller kanske blir spegelvänd ändå. Skitsamma. Där har vi ju när den stod ute på gården. Det där är första stället som är fotat ute på gården för att kunna göra broschyrerna. Och dagsljuset blir ju alltid bättre än... Ja, förlåt, jag glappade lite. Jag stod batteri slut kanske. Där. Det är fint faktiskt. Ja, men här också hittade jag. Den här bilden var lite kul. Ska vi se. Det är den kända bilden tänkte jag säga. Den. Det är ju från det är framsidan på foldern. Framsidan på... Ja, det var väldigt kul att den var låg. Det fanns bara en sån faktiskt. Ja, den vill jag ha. Jag får kopiera den eller någonting. Riktigt bra kvalitet. Ja, men det blir riktigt... Ja, det är chockande hur bra bildkvalitet det är på, vet du det? På dia-bilder faktiskt. Så se om vi hade något mer här. Men jag tror vi har pratat om det mesta det här. Men jag skulle säga... Nu är inte jag expert på det här, men jag tror... Den europeiska tonen, nu sa du 2850. De ser man ju ibland, Emelie, dyker upp på lite säljforum och lite sånt där. Den här röda. Ja, den som vi pratat om. Den som men den amerikanska varianten har jag dålig koll på. Jag har inte sett något i hela Europa någon gång. Och inte hört någon återförsäljare som köpte det heller. Frågan är om den är jätteovanlig i USA också antagligen. Ja, det kanske någon som kollar på den här videon kan hjälpa oss. Förmodligen lite för stor för att spara i USA. Ja, för det är nog inte många av de här 2850 som har överlevt tyvärr. I Sverige, nej. Och inte i Europa heller för den delen. Men den finns ju ändå... De är lite för stora. De är stora. Och de skulle jag säga har vi blivit återvärda nu på senare år. Och kostar ju en hel del om man nu hittar någon som har den. Jag har ju väl haft något sånt där men det tar ju mycket plats alltså. Det gör ju det. Ja, och sen ska det funka och allting också. Ja, du blir så sugen på en gång då. Jag hade sagt den här satt ju faktiskt lös så det var ju enkelt att fixa. Måste vi se hur det blir.
Nu sitter post-it-lappen där, men den får sitta kvar. Ja. Nu ska vi se. Ja, typ sådär. Det ska passa. Nu då. Jag ska med helst ha en liten skruv här. Så. Ja, men den är snygg alltså. Nu ska vi se. Där nu. Där, nu är gick det. den perfekt. Hörde ni ljudet? Ja. Jajamän. Grejerna passade. Det var ju skitsnyggt. Mycket Där. snyggt. Den ska ju göra sig hemma i mitt kök. Men sagt, Jag tror Jarry är jätteavis. Nu kanske jag är jävig eftersom jag är den enda som har den gula. Men Ja. jag tror det gula är snyggare än det vita i alla Ja, fall. jag måste säga att det framkommer inte lika bra i kamera. Nej. Så nu vart det så att jag hittade lite bättre. Men det gula är ju poppigare än det vita alltså. Det får man ju ändå säga. Jag hade med mig den med stället till franska Nintendo. Just den här också? Ja. Ja, coolt. Men det hjälpte inte. Nej, de ville inte ha. Nej, just det. De gillade inte det här. De pratade om att det var någon honung, bikaka Ja. Ja, och ja. konstig fransk engelska. Just det. Och då fick de inga ställ. Ja. Det var det som hände. Alla har ju Snyggt. olika smak helt enkelt. Ja, men det vart ju perfekt. Här är ju kul då, Emelie. Nu har ju Ingmar tagit fram här en, vad ska man säga, filofax eller vad säger man? Time System. Där du har skrivit upp varenda försäljning, inte bara som Nintendo Nej, alla. med bergserien och sånt, utan alla dina försäljningar. Så man kan mer eller mindre här se varenda, det står där Örebro, nej vad står det? Överby står det. Man kan se varenda butik egentligen i Sverige som har köpt någon Här form av skulle jag kunna hitta Nintendo-reklam. butiken som saknade älgen. Eller Ja, just det. Ja, just det. Ja, det är bara att tänka till. Men det här är ju helt otroligt egentligen. Det här får du se till att inte... Ja, det här slägger jag inte. Jäklar. Italien. Vi ska inte filma här heller med alla värden och sånt, Nej, men precis. det är ju otroligt då att man kan hitta varenda liten... Det är Danmark. Okej. Här har den börjat fakturerats. Har du någon leksaksbutik vi bara kan slänga ut oss här kanske? Games R Us. Games R Us? 2 någonting. 2 någonting, ja. Ja. Vad coolt. Men jäklar att du skrev upp allt det här då. Ja, det var ju kul att göra. Ja, här var en riktigt stor order på 200 000 ser jag där. Ja, det är många sådana sen. Bergsala förskott. Det är alltså på ställen. Ah, Det är första order beställning till dem. Sen är det en massa annat de har köpt också. så här ser man bergserien att någon har köpt Nintendo-väggar. Men det här är ju chock också. Är allt det här skrivet? Ja, ända fram tills vi stängde. Jäklar. Och då kan man ju titta fram i 97, där börjar det braka till. Något rejält bokslut, så kommer nytt år. Ja. Det var alltså 400 000. Det är stora belopp alltså, Oj. Ja. hela tiden. Sköna tider där innan Excel och allting också. Ja, Ja, precis, det här ger mitt verkligen. Det här är ju ett Excel. Ja, fast så det är- sammanställer jag där. Ja, månadsvis. just det. Nej, men här kan man få fram hela Wow. statistiken på. Vad coolt. Hur Vad gick kul det? att du har kvar det där ju. Den är inte så stor så man kan Ja. ta den. Vad roligt. Ja, men stort tack återigen Ingmar för Ja, att du Det delar är med bara dig. roligt att berätta. Att du har minns så mycket och att vi även med hjälp av bilder och dokument här kan också komma ihåg lite. Men 2850 exemplar kommer jag minnas nu för alltid känns det som. Japp. Och att den här är gjord av leftovers. Återvunna Bergserie. bergserien. Ja, precis. Grymt. Och att den här faktiskt är snygg ändå. Ja, den är finast. Jag har varit lite hård mot den här genom åren. Så att, det blir nog att byta ut den mot en av de här skyltarna jag har. Ja, men grymt. Och som vanligt, bara kommentera och passa på att fråga Ingmar. Du hänger på YouTube nu också, så det är bara Precis. komma in och svara. Förra videon var ju masken som vi pratade om då. Ja. Var ju med och kommentera också. Så att, skriver böcker idag tydligen. Så att, ja, mycket kul. Kul att veta, det gick ställ till Grönland. Oj! Det gick ställ till Spetsbergen. Till Australien. Till UAE, Förenade Arabemiraten. Och dit får man inte skicka grejer, man får inte fakturera. Utan det pratar man med deras agent i Schweiz. Ja. Som beställer och betalar i förskott. Och sen flygs det ner. Man kan ju hoppas att den som finns på de som kom till Grönland finns. Ja, den är Någon kvar. kollar på den här videon och kanske Ja, har kan kvar vara det. kvar. Vem vet? I en leksaksbutik i Thule. Ja. Och den på Spetsbergen det finns ju bara en affär. Ja. Alltså vad heter det stället då? Långerbyen. Mm. Och den stod, jag fick ett foto en gång av honom. Den stod i butiken länge där. Jäklar. Och där, bredvid gevären
som man får låna när man ska ut och gå. Ja. Eftersom det är isbjörnar där. Lite speciellt. Ja, lite speciellt. Ja, men stort tack återigen Ingvar. Ta hand om er. Peace out. Ha det. Hej!